yaşadığın her barik yer. Maske maske. Nej. Det blir ingen godnatt. Nej. Vad heter man? Sushi och sånt så funkar detta också. Well, brothers, it's a very great privilege for me to be with you here in Greenland for your regional convention. And to bring to all of you the warm Christian love and greetings from the governing body and the United States Bethel family, and let you know that we're praying for all of you here in Greenland, as well as for our brothers all over the world. Jeg synes, det her det er en fantastisk oplevelse. For første gang så har vi et stævne, hvor der er 8 nationaliteter. Et stævne i Grønland. Vi er dobbelt så mange, som vi plejer. Og vi har det bare så skønt. Det går også knud. Så vi kan varmt anbefale at flytte til Grønland. Ikke også?
Helt underbart. En fantastisk känsla. Det är så gott att vara med här och uppleva det. Vi njuter. Ja, jag har kommit över sälen nu. Den har åkt upp och ner, men nu har jag svalt den för sista gången. Hoppas jag. Nej, det är jättebra. Det är jättefint. Vi är så glada att vara här. Väldigt, väldigt bra. Det är en stor upplevelse att vara här. Väldigt glad för det. Så tack, Hugo. Är inte det alla barnen säger? Ja. Väldigt fint att få höra programmet en gång till. Ja. Då får vi liksom byggt på det vi allerede, det lille vi husker. Och så är det kul att se alla vännerna. Så det är gøy att höra en av de där talarna på tre språk, så dansk, grönländsk och engelsk. Det var skikkelig bra. Och så är det nästan som gav en sån stämning för sin ny format och så som var på Ekeberg. Det gamla. Det är kul då. Gamla stämningen. Skikkelig. Ekeberg. Tack. Och ja. Jo, det vel fint. Jeg synes det veldig åndelig. Si hva du skal for nå, da. Jeg synes det veldig åndelig oppbyggende, hvordan det liksom folk som aldri har møtt hverandre, som bare, hei, nå vi bestevenner. Det synes jeg. Jeg er veldig heldig som får lov å være her. Ja, det er ikke så mye jeg kan si. Det var et veldig hyggelig menneske her. Veldig hyggelige brødre og søstre som har tatt oss godt imot, og meg og min venn her, vi snakket om at det er en gave fra Jehova at vi får lov å være her, så vi er virkelig takknemlige. Det har vært en opplevelse, alldeles vidunderlig deilig, for å si det på dansk, med skarer. Med skarer. Det har vært nydelig, fantastiske mennesker. Fantastisk arrangert, og det er mer enn OK, som jeg pleier å si. Det är ett fantastiskt land med naturen, allt sånt där. Församlingen är också fantastisk. Ja, skolan var inte så jätterolig. Det var... De retades och slog mig för att jag inte var vittne. Men nu går det mycket bättre. Grønlandske tøj, man kan tage på. Så det er jo dåbsdagen, der tager vi altid det pæneste tøj.
fantastiskt. Stævne, vi har haft her, nu er det snart slut, men vi glæder os meget til det sidste del her, og ha' det godt hjemme i Norge. Og stemmen, åh, den var fantastisk. Mange greit. Den bedste efter 1905. Hej. Fantastiskt. Utomordentlig. Ja. Så uppmuntrande. Ja, helt otroligt. Underbart. Underbart. Magnificent. Det är svårt att faktiskt uttrycka det i ord. Det var stort, både naturen och upplevelsen på sammankomsten.